Jag såg ju när Maria Lindirius gavs av. Jag måste tala förstånd med doktorn. Ja, visst. Varsågod. Jag tycker att doktorn borde lyssna mycket mer på sin svärfar. Alltså, lyssna på Axel. Varför bara ställa till trassel? Vi blir ju indragna allihop. Just du vet. Om jag tycker att en patient äter för mycket Valium så kan inte jag ta på mitt ansvar att bli hennes langare. Jag är hennes läkare. Det tar mig fan min skyldighet att hjälpa henne. Det var det fräckaste. Skulle Axel Holtman vara en langare? Alltså, nu går det för långt. Hålla sig med principer, det går ju. Jag ser fullständigt omöjlig på hela saltet. Det går till långt så mycket bra. Men jag känner att nu har jag fått nog av doktorns fina samvete. Det står mig upp i hals. Jag slutar nu. Hon är tillbaka. Och försök inte hindra mig.